utanför Karlstad som håller på med det här. Och honom ska vi prata med framåt 7-snåret. Men innan det så ska vi hinna med ett... familjen Liljemark i Skåre utanför Karlstad. Det här är inte bara ett vanligt svenskt hem utan också en serieverkstad. För här bor nämligen David Liljemark, 14-årig serietecknare. Varför tecknar du serier? Det är kul. Det är väl det som är. Hur länge har du hållit på? Ja, det var sedan november förra året. Började ju med dit. Och dit är vad då? Ja, det är en sån här, ja, en serietidning som vi har på skolan. Ja, inödelt betyder att dåligt. Det betyder det dåligaste tidning. Ja, men det är ett ganska festligt namn. Ett slangord som vi använder ofta i skolan, faktiskt. När ni gör den här tidningen, vad får ni idéer ifrån? Och hittar ni på allt själva? Tecknar ni allting själva? Jo, visst. Annars liksom, det är inget kul om man har gjort någon serie liksom, och så kommer några frågor. Eller säger jag vad bra den var liksom. Och sen så då är det inte lika kul om man inte har gjort den själv. Och sen så är det ju lite, det är inte så bra att plagiera. Vad läser du själv för serietidningar? Väldigt många faktiskt. Ja, jag läser många sån här fanzin och sen prenumererar jag på Marvels Universum och Spindelmannen. Och ja, jag läser mycket. Även Pox. Fanzin, säger du? Mm. Vad är fanzin för någonting? Amatörserietidning. Helt enkelt. Som, ja, ut som utav amatörserietecknare som bekostar allt själv och så. Som säljs på postorder. Eller, ja, per post. Innehållet i de här två tidningarna som du gör, Dit och Fits, och det är ofta ganska våldsamma inslag med män som sprättar upp buken på folk eller slår dem i huvudet med stora klubbor och sånt där. Varför gör du så våldsamma serier? Ja, liksom främst för att avreagera mig och ja, sen serievåld tycker jag själv är väldigt roligt av någon anledning. Varför tecknar du serier och varför håller du inte på med fotboll eller hockey eller någon annan hobby? Det är både billigare och så är jag väl lite slö. Är det inte jobbigt då? Nej, om jag har ritt väldigt länge vid ett streck så kan jag få lite ont i lillfinger, men det går snart över. Säger David Liljemark, 14-årig serietecknare i Skåre utanför Karlstad. Som alltså gör tidningarna Dit och Fitso.